allesammans och välkomna till en lite speciell video. Idag så är det en hårvideo, någonting som jag aldrig gjort på min kanal. För om ni har följt mig any amount of time, jag kan ingenting om hår. Jag är så värdelös på hår så jag vet inte var. Innan jag fyllde 20 typ så hade jag knappt fönat mitt hår, alltså så. Så, men sedan jag klippte av mitt hår, det är inte superlänge sedan, en månad kanske eller två. Och jag klippte av kanske så här mycket eller lite mer. Och då har jag verkligen så här tänkt att nu ska det äntligen bli ordning på mig. Jag har väldigt, väldigt välmående, friskt, tjockt hår. Mycket hår har jag. Och mitt största problem har alltid varit att mitt hår håller sig inte lockigt när jag lockar det. Så det är mitt största mål i livet just nu. Att kunna lära mig att göra det. Men idag så ska vi testa lite saker som jag aldrig testat innan. Den första produkten är någonting som jag fick gratis utav GHD i ett arbetsprov. Det här är alltså inget samarbete, de vet inte om att jag gör den här videon, men jag gör den ändå. Och det här är helt enkelt en GHD Gold by Lulu Guinness. Men det här är alltså en Gold Styler ifrån GHD. Det är en sort styler, det är deras, ja men det är en styler, men alltså det är en plattong kan man säga. Och jag har öppnat den här bara för att visa på min Instagram och fråga om ni vill se den här videon, om det ville ni. Och det här är som sagt en limited edition färg bara, med Lulu Guinness. Så den här har jag fått alldeles gratis, tack så jättemycket GHD. Men som sagt, inga som helst strings över att jag behöver visa den. Den här däremot så har jag köpt, och den här har ni sett på min kanal nyligen. Det här är en GHD, nu ska vi se, jag ska se exakt vad den heter. Air Professional Hair Drying Kit. Och det här såg ni i min Bangerhead haul. Och jag vill bara säga det att Bangerhead rabattkoden finns fortfarande. Det är Maggie20, 20% på hela rabatt, eller på hela sortimentet. Använd jättegärna min länk här nere. Så tjänar jag lite pengar på varje köp och ni får rabatt på köpet helt enkelt. Så glöm inte att följa i Maggie20 för 20%. Jag vet att som sagt att den här finns, och jag vet att GHD Gold Stylerna också finns där. De har också massa andra produkter. Jag kommer också använda lite produkter mer som jag pratade om i den haulen. Bland annat den här ska jag testa, tänkte jag. KMS Terma Shape. Sedan har jag ett heat spray från GHD. Jag har ett finishing, nu ska vi se, final shine spray från GHD. Och som sagt, ingenting av det här är sponsrat, utan det är alltid mina egna åsikter. Vi har pratat om det här 1000 gånger. Men jag vill så gärna testa de här GHD grejerna Så, jag börjar med att visa dem lite hur de ser ut. Det här är alltså ett, som ett litet kit. Och det ska vi, jag har väntat så länge på att öppna det här, men jag har velat göra det på video när, eftersom jag visste att stylern skulle komma. Så här ser den ut, den här såg ni antagligen i min GHD, eller i min Bangerhead haul. Och det är helt enkelt att jag ska slita upp den här. Det är alltså en rundborste som jag inte riktigt vet hur man använder, för att jag kan ingenting. Sedan är det en sån här, och som jag har förstått det som, så är det här ingenting som jag kommer behöva använda. För att det här är typ för om man har lockigt hår, så ska man typ, oklart. Som jag har förstått det som, så behöver inte jag använda den här i alla fall. Så den här kommer jag inte använda idag. Sedan fick man med 2 stycken små klämmor, såna här för att sätta upp mitt hår. De kommer jag säkert använda idag. En sån här liten nossel, eller vad man ska säga. Så att det, jag vet inte. Och sedan själva fönen då. Och fönen ser ut, oj oj, hur gör man, varför är det så många delar? Är det någonting mer här i? Det som man kan förvara den i, det är som en liten påse. Beautiful! Och sedan är det då själva fönen, vad tung den är. Den känns verkligen lyxig alltså. Amazing! Och den har jättelång sladd som ni ser. Sedan är det också lite instruktioner och så här, men du vet, jag gillar ju att leva farligt. Så de ska vi inte läsa. Det är ju ändå bara en hårfön. Det är alltså 3 olika lägen. Nej. Det är avstängd, lite blås, mycket blås. Och sen är det ingen värme, lite värme och mycket värme, tror jag. Så spännande. Ska vi ta upp stylen på en gång eller? Åh, plastflut här. Alltså jag måste bara säga, gud vad fin den är. Den känns så classy. Jag skulle kunna vara frisör nu va? Skulle ni inte köpa det? Amazing. Sedan är det då GHD Gold stylen då. Och den kommer också i en sån här classy kartong. Också instruktionsbok, det vill vi inte heller att göra med. Och sedan kommer den i en sån här liten väska. Och det här är en helt värmetålig väska, så den här kan man också då använda för att ta med den liksom. Och den här är heat resistant, så den kan till exempel ligga på bordet, så att du kan lägga själva plattången där. Vilket jag tycker är kanon.
Och sedan kommer själva, det heter inte plattong, det är en styler. Väldigt viktigt har jag förstått det som. Och sedan kommer den så här, jag har redan bundat upp den här då. Och sen ser den ut i en liten silikonhylsa. Och det här är då själva stylen. It's quite beautiful, om jag får säga så myself. Jättefin färg också. I love it. Hela hårfönskittet då med borstarna och diffusarna och allt vad det här kostade 15,99. Och jag tror att en gold styler kostar 19,99. Så de är ganska dyra, men de har också flera års garanti. Och det ska ju tydligen vara the best of the best. Jag vet ju som sagt ingenting om värmeverktyg, men tydligen ska det här vara the shits. Så, väldigt spänd över att få äntligen testa dessa. Okej, nu har jag bara satt i och sladdar och sådär. Och det första som jag tänker göra är också en grej som jag fick då gratis av GHD då. När vi, i det här paketet, det är deras Heat Protect Spray. Och jag antar att det här bara ska ligga i håret, alltså man sprayar väl på det antar jag. Jag ska bara se. Ja! Mm, luktar jättegott. Så jag sprayar det här i hela mitt hår eftersom jag ska föna och locka slash plakta hela mitt hår. Mm. Jättefin spray och luktar jättegott. Till skillnad mot smink då, som jag hatar när det doftar, så älskar jag när hårvårdsprodukter luktar gott. The more the merrier liksom. Och jag har, jag vet som sagt inte riktigt hur man använder den här. Jag tror jag får gå en kurs i det innan jag använder den här tror jag. Så har någon ett bra tips på vad jag använder den här? Alltså jag vet ju att när jag är hos Eva som är min frisör, hon är amazing frisör, så brukar hon föna med den här liksom. Men det vet inte jag hur man gör, så det tror inte jag att jag ska göra. Däremot så tänker jag att jag sätter på den här filifjongen, för den tror jag att man har ganska ofta. Okej, okay. Amazing. Nu kan inte jag prata heller när jag gör själva föningen, men jag pratar lite om den sen, så nu fönar jag bara igenom mitt hår och så får vi se. Jag kan säga direkt att den är ganska mycket tyngre än min gamla fön. Jag hade en gammal, vad heter det, HBO, nej, OBH Nordica tror jag den heter. Den är röd, det är en sån där som alla haft, och den har jag haft sedan jag var typ 14. Så att jag tror att det här kommer bli väldigt stor skillnad. Men nu kör vi helt enkelt. Alltså, någonting som jag bara vill säga, och jag kan inte svara på om det bara är GHD som är så här. Men vilket jävla tryck. Alltså min andra är ju bara som en liten, alltså jag vet inte om ni, alltså jag förändrade så lite och hela den här sidan är typ redan torr. Det är så sjukt bra tryck i den här. I min andra då, den gamla, ingen fel på den, den är typ 15 år gammal. Så att, ingen, no offense mot den liksom. Men den är ju inte så här strong. Och jag tog mellan på värmen så att det inte är alldeles för varmt. Jag tänker att det är onödigt, eller? Aja, och det, nu fortsätter vi! Jag kom på en sak mitt i alltihop. Den här sprayen från KMS, Hot Flex Spray. Ska jag ha den bara när jag lockar det? Eller ska jag ha den hela tiden? Ni hör ju. Spray into towel dried hair, blow dry and shape with hot tools. For maximum shaping, spray section by section. Jag antar att man kan göra båda då. Men du, mitt hår är inte så torrt än. Det är fortfarande ganska blött. Jag sprayar lite ut av det här då. Och det här är alltså då, om jag inte sa det innan, det här är KMS Hot Flex Spray Terma Shape. Åh gud. Mm, amazing. Jag vet inte hur mycket heller, så jag sprider bara lite. Mycket, mycket. Ah, ja, nu tog jag mycket kanske, jag vet inte. Jag kom bara på att det kanske ska i håret innan när man fönade. Men det var ju hot tool activated, så jag tänker sen när man själva gör med stylen så lär det ju bli bättre, tänker jag. Nu fortsätter jag med den här lilla busen. Okej, så nu ser jag ut som ett litet troll, och någonting som jag kan säga direkt bara om mitt hår nu. Mitt hår känns mycket, vad ska man säga det då? Alltså när jag, om jag gör så här liksom och böjer håret lite, så känns det mycket mer, som att det är mycket mer stadga i håret. Alltså utan att det är crunchy typ. Kan ni förstå vad jag menar? Nej, antagligen inte. Jag är bra på det här hörni. Men jag måste säga så här, hårfönen är jättebra, den är jätteskön att hålla i, den är rätt tung alltså. Man blir typ rätt trött i fingrarna.
Men wow, vilket tryck i en sån här plattång, tänkte jag säga. I en sån här hårfön. Alltså, oj vad varm den var. Så, jättebra grej. Supernöjd hittills. Alltså en hårfön är, säger man hårblås? Hårfön. En hårfön är en hårfön. Men jag tycker att det gick snabbt. Den var skön att hålla i. Jag gillar att det fanns de olika settingsarna. Den är väldigt, väldigt snygg. Än så länge, sjukt bra betyg. Bara första, liksom så. Nu ser ni att jag har inte heller borstat igenom mitt hår. Och jag kommer nog göra det nu. Och jag använder bara en borste här som jag köpte från Baggerhead. Förra gången jag gjorde en Baggerhead haul. Och det är Wet Brush Pro från HH Simonsen. Så jag ska blanda igenom håret, tänkte jag säga. Jag ska borsta igenom håret och sätta i den här. Sen så ska vi börja testa The Styler. Men första intrycket är jättebra utav hårfällen. Så, nu har jag blåst klart håret och borstat ut det. Och titta, det vilken, alltså kolla min glans. Jag har alltså, det enda jag har i är som sagt heatsprayen från GHD och sen den här Thermashapen. Alltså mitt hår ser så himla fräscht ut. Och jag kan säga det är dags att klippa mig, ser jag nu när jag håller på med det här. Det har liksom lagt sig lite mycket på axlarna nu. Att det liksom så här. Så jag får väl ringa Eva och säga det, att det är dags nu, girl. Hur som helst, nu tänker jag att jag ska testa den här då. Och den är alltså så himla snygg. Den här är inte alls lika tung som hårfönen, vilket jag tror är bra med tanke på att man kanske ska, ja, men jobba med den liksom. Och jag vill verkligen poängtera det att jag kan ingenting om hår. Jag kommer antagligen göra fel. Jag har lärt mig att locka håret. Alltså det är 3 veckor sedan, tänkte jag. Nej, men det är kanske en månad sedan. Och jag kan inget. Men det är okej. Jag vill ju lära mig och det är därför jag är här. Men jag vill också givetvis kolla hur bra den plattar. Så jag tänker att jag börjar med att platta på den här sidan. Ni ser att jag framförallt är ganska vågig här i mitt underhår. Och sen tänker jag att vi lockar på den här sidan och sen får jag se hur det känns. Jag vill också säga att den kommer med en sån här liten silikonstrumpa. Som är jättebra. Jag störde mig på direkt när jag tog ut den att jag inte kan låsa den. Alltså det kan inte jag så. Och så liksom låsa den så. Det kunde jag på min gamla plattång. Och det vet jag att jag har saknat. Men hur som helst så finns det silikonhylsa till. Och den här gör ju också att jag kan lägga ner den på grejer utan att bränna någonting. Så, nu ska vi alltså testa den här. Och jag tror att den här värmer upp ganska snabbt. Oh, nice peep. Och nu då så ska vi se. Jag ska dra ur hårblåsen bara. Jag vill inte ha den i om jag ska använda den. Nu så i alla fall så tror jag att den här blir ganska snabbt varm. Är den redan klar? Nej. Var det där att den var klar? Ja, den känns jättevarm. Jag är inte så, kläm inte fingrarna. Så jag ska börja då, den får bara värma upp lite till. Jag ska sektionera bort mitt hår lite först. Vi hör ju vad pro jag är. Sektioner. Parser. Heter det så? Passer heter det. Nu är det. Lyssna allt på min frisör. Jag använder de här klämmorna då. Som jag fick med. Jag brukar använda de här. Det här är också något från Tony och Guy. Såna här krokodilklämmor. Men jag sätter väl i här så att det där sitter. Jag tror som sagt att den pep för att den var varm. Så ska vi se här. Jag vill ha min lilla... Den här GHD-borsten fick vi... På Daisy Expo, om ni har sett de videorna. Och jävlar vad jag tycker om den här, använder jag varje dag. Det här är en, jag vet inte riktigt vad den heter, för det står inte på den. Men det är till för att tisa håret sånt, och jag använder den här så himla mycket. Och den här gillar jag verkligen att använda. Så den kanske jag använder, och så kanske jag använder min vanliga. Men nu börjar jag med fingrarna. Nu ska vi alltså se då hur bra den här GHD Gold Styler thingamajig plattar, helt enkelt. Åh jävlar vad varmt. Och jävlar vad platt. Och jävlar. Kolla! På en bara. Jag brukar få göra sådär 2 eller 3 gånger. Men gud. Ska vi se då. Jag tror jag tar den här 2 tror jag. Någonting som jag kan säga direkt. Då. Det är ju att den är ju väldigt lätt. Alltså den bara, det är liksom inga konstigheter. Jag ska bara se så att jag hade fått med allting. Alltså det blir ju verkligen tvärplatt och den gläds så himla fint. Hur känns håret? Väldigt bra, väldigt varmt. Oh my god. Jag ska ta den här bak där ni inte ser, men jag kan känna bara en till. Får se.
här bak då, du vet. Att den hackar sig fram, men jag tror att det är för att jag inte ser så bra. Jag ska se om jag kan. Gud, kolla! Okej, okay. Jag vet redan, jag kommer älska denna. Oh my god! Jag ska bara, eftersom jag håller på att testa platt grejer nu då, jag testar bara att platta här så att ni ser. Så kan vi fortsätta att locka sen. Jag missade lite fram till, tror jag. De här småstråna. Det är så varmt, det är så fint. Kolla, det är så, jag vet inte hur mycket ni ser för att jag har svart hår. Men alltså det är så platt. Och det är så mjukt! Är det plattången som gör det mjukt eller produkterna? I'm excited! Okej, okay, so far so good. Jag är fortfarande imponerad över hur fort den blev varm. Superplatt blev det, superfort. Men det stora testet är ju egentligen inte att platta. Platta, jag kan få mitt hår platt med ett strykjärn i värsta fall. Även om det här helt klart underlättar, det märker ju jag det. Oh, kan någon berätta för mig bara, för ren information. Sån här heat protectant spray. Hur mycket ska man ha? Ska man ta det på varje passé eller göra som jag gjorde när jag fönade? Givetvis ville jag ju ha heatspray för att jag fönade ju med värme. Men nu då behöver jag ta mer heatspray för att locka och sånt. Nu är mitt hår väldigt välmående så jag är inte rädd att använda fel produkt en gång. Men om det är någon som vet, let me know. Och jag tror också, jag ska känna hur det känns nu. Jag sprayade i ganska mycket av den där KMS-sprayen. Men jag har ju inte liksom, vad ska man säga? Jag dränkte ju inte mitt hår, så hade jag varit lockar typ inför galan så hade jag ju kanske, vad ska man säga, sprayat nu liksom. Men nu tycker jag att vi testar då, och nu vill jag att ingen skrattar åt min teknik för att jag kan inte bättre och jag övar. Och jag brukar också ha en värme, alltså en handske för att inte bränna mig, men jag tror att jag kommer klara mig. Så jag kommer ta en passé här nu, och så skrattar ingen nu då, bra. Ska vi se vart jag kan hålla någonstans. Åh, oh, den glider. Nej, de åkte ut. Vänta. Åh, oh, fint. Jag får göra dem. Åh, oh, jag är så rädd att bränna mig. Då tar vi nästa. Och som sagt, mobba inte tekniken då. I'm still learning. Nu ska vi se, nu ska jag göra åt andra hållet tror jag. Åh, oh, var ska jag hålla? Oj då, den blev inte så bra. Oh no. Det jag kan säga spontant, precis som när jag plattade det, är att den glider väldigt fint. Den förra brukade, det gör inte den här. Inte någonstans. Ja, det blev väl en lock. Den kan jag leva med. Nu ska vi se. Jag vill ju inte ha korkskruvar, för att jag vill att de ska bli så härligt busiga sen. Och jag rör inte dem där nu, utan jag låter dem bara kalla lite grann innan vi är där igen. Nu går jag över till andra sidan. Åh, den här sidan är så jävla mycket svårare. Alltså verkligen. Det jag kan säga, jag är imponerad över hur fint den glider på håret. Alltså shit. Men vet ni vad? Jag lockar hela håret nu och sen så pratar vi lite mer innan jag liksom blåser ut dem. Jag lockar bara vidare det och sen så pratar vi i slutet. Okej, okay, så jag har inte gjort någonting mer med håret förutom att liksom locka det. Jag har försökt att inte göra så mycket korkskruvigt, utan det är, vad ska man säga,
lockigt men inte korkskruvigt. Och jag är som sagt inte jätteduktig. Innan jag gör någonting annat så tänkte jag Fine Nose Shine Spray. Jag tror att vi behöver en hårspray liksom. Och det har jag också från GHD. Det här är GHD Final Fix Hairspray. Nu då så kommer jag att spraya hela året. Sen ska jag gå ut på en promenad med råttan, alltså min lilla hund. För att jag vill att de ska kallna helt innan jag fortsätter. Och sedan så ska vi fixa till luggen. Och det är det svåraste av allting tycker jag. Så jag sprayar det här lite nu. Det här har jag använt ganska mycket. Och älskar. Jag tycker det är ett jättebra hårspray. Som inte låter håret... Eller det blir liksom inte crunchy av det. Hänger ni med? Så nu så ska jag stänga av den här en stund. Ooh, fancy. Sen tar jag en liten break och så syns vi nu. Så, i min värld så har det gått 30 minuter. I er värld så har det gått ungefär 0,1 sekund. Jag ska släppa ut den här lilla luggen som jag har här. Oj, den har blivit lite lockig bara av att sitta uppe. Och jag tycker att det här med lugg är jättesvårt. Den här lilla delen ska jag nog locka som vanligt tror jag. Jag måste starta stylen ju. Nu ska jag se om det var så där kort tid som det krävdes. Men jag i alla fall, jag lockar den här lilla delen. Sen ska jag försöka få bort luggen så att den liksom blir lockad bortåt. Så får vi se lite hur det går. Men gud vad fort det blev varm. Så jag lockar bara den här som vanligt tror jag. Jag är lite för mycket där kanske. Ja, det blev bra. Perfekt. Oj, vilken korkskruv. Den blev perfekt. Den här har jag faktiskt inte använt än. Och det är GHD's Final Shine Spray. Men i alla såna här små tutorials jag har tittat på i veckan. Innan jag fick hem den här. Mm, vad gott den luktade. Så har alla hårstylister jag sett. En del från GHD. Och en del från annat. De har använt den här. Det luktade ganska starkt. Men det gör väl alla såna här grejer. Ska bara dra igenom lite i luggen också. Alltså, förlåt men är jag bäst eller? Hur fint är inte det här? Jag känner mig super fin. Och där har ni egentligen min frisyr. Alltså jag tycker att det blev jättefint. Det här var, alltså säga vad man vill, hårfönen i all ära alltså. Så himla nöjd och den är så himla bra. Men den är rätt tung men jag kommer nog bära mig vid det också. Det är inte heller super ofta som jag kommer att föna mitt hår. Det är större chans att jag kommer använda den här. Eller den här vet jag att jag kommer använda. Men fönen lite mindre. För att jag, alltså jag har inget problem att vänta, mitt hår torkar väldigt snabbt liksom. Men jag måste säga att jag känner mig jättefin i håret och den här gjorde, jag trodde inte att ett värmeverktyg skulle göra så stor skillnad. Alltså i mitt hår så har det varit plattång som plattång, men alltså jag känner mig så fin, så himla fin. Så, det här var mitt första intryck på hur man gör lockar. Och jag tror att den här kan inte jag säga så jättemycket mer än att det känns väldigt bra. Det känns som att lockarna är väldigt stabila. Men den här måste jag testa mer, det var ju som sagt bara ett första intryck. Och de andra grejerna från GHD är också svårt att säga. Förutom att jag kan säga då med all säkerhet att jag gillar deras hårspray super mycket. Så, det här var allting. Jag känner mig som sagt jättefint. Vad tycker ni? Är ni duktiga på hår? Vad vill ni se mer hårgrejer? Vill ni se mig testa någonting annat? Tack så jättemycket oavsett för att ni tittade. Tack så mycket GHD för att ni skickade den här stylen till mig. Det var jättesnällt. Tack så mycket som sagt så. Glöm inte bort att jag har Maggie 20 på Bangerhead. Om ni vill köpa ett värmeverktyg så är det ju 20% just nu. Koden är slut den 17 om jag inte missminner mig. Och använd jättegärna min länk här nere så tjänar jag lite pengar som jag kan investera för att göra roliga videor till er. Så, jag har inte så jättemycket mer att säga. Tack så mycket för att ni tittade. Ha en bra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!